fråga nummer 11 av 15 som lyder: vad hette popgruppen som hade stor framgång med låten To the Moon and Back? Hall & Oates, Savage Garden, Mouth & McNeil eller Roxette? Mm. Ja, den låten kan jag ju inte, har jag, kan inte påminna mig att jag hört. Men jag tänker att Roxette har jag bra koll på ändå. Inte 100, men så att om de hade haft en hit med den låten så hade jag nog känt till det. Savage Garden vet jag ju vad det är för några, och jag tror de vann ju väl Eurovision Song Contest en gång, alltså. Och det var inte med den låten, och sen har jag inte hört så mycket mer om dem, så att jag, och sen de andra två, Hall and Oates och Mouth and McNeil, har jag noll koll på faktiskt, alltså. Jag vet inte vad det är för några, men jag skulle gissa att det är någon av de två. Och här på den här nivån så har jag ju, kan jag ju chansa. En gratis gissning har du? Ja. Ja. Jag chansar på C, Mouth and McNeil. Har du tänkt klart? Ja. Du har svarat fel och du stannar på 100 000 kronor. Ja. Ja, men som sagt, det var ju en jättechansning och den kostade dig ingenting. Du tappar ingenting för du står på 100 000 och de tänker du använda hur då? Ja, bland annat att resa till Japan då. Precis. Ja. Ja, men vad härligt, då har du det framför dig. Ja. Vi säger grattis till 100 000 kronor! Sten Svensson från Lund, tack för att du kom till Etastolen. Tack.